Skit i kartongen. Lille bada i mitt lilla isvatten. Gumman, fucked up. Nej men herre. Varför den här färgen? Det ser ut som att jag har svart kajal runt munnen. Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa massor utan nytt smink och vi har inte vad som helst framför oss. För det första har jag fått det här helt sjukt fina PR-budet ifrån Huda Beauty. Vi ska se, jag drog det åt fel håll för tusan. Vi har nämligen deras nya Easy Blur Foundation som alla på hela jävla marknaden har snackat om. Vi har också de nya läppprodukterna äntligen ifrån Fenty Beauty. De har varit slutsålda när sedan de släpptes och nu äntligen har jag fått tag i dem. Jag har två stycken av deras nya Traced Out pensel, alltså lip liner då, och fyra stycken utav läppstiften. Jag har massor utav mer roligt här framför mig. Vi har Charlotte Tilbury's nya eye patches. Vi har de nya ögonskuggspaletterna från Smashbox som tydligen ska vara svinbra. Ny mascara från Charlotte Tilbury. Min vän Angelica Nyqvist har ju släppt ett eget sminkmärke som heter Sinch Beauty och hon har släppt blushes, och är det någon som kan glowy blushes så är det den tjejen. Så vi ska bland annat testa dem. De heter, oj, jättesvårt. Det är i alla fall evokativ. Oj, oj, oj. Hon är smart, hon vet ni, så jag förväntar mig inget annat. Hur som helst, Silk Blushes, jag vet att de är lystriga. Vi har också Buttermelt Bronzen ifrån NYX. Nej men alltså, vi har massa mer roligt framför oss. Så det tänker jag att vi tillsammans ska testa idag. Jag vet att kalendersäsongen är i full fjong, men vi försöker hålla igång med lite vanliga videos så att ni inte dör av uttråkning. Men än så länge verkar ni inte ha tröttnat, kan man ju säga. Det har precis börjat, det blir bra. Nu hoppar vi in och kör full face med testa nytt smink. Okej, så vad ska jag börja med? Jag har redan lagt i lite vax i mina ögonbryn för jag ska testa ett nytt brynpowder. Men jag ska testa de här. Det här är alltså Charlotte Tilla herself. Skit i kartongen. Det här är Charlotte Tilbury's Hollywood Skin Secrets i själva linen. Immediate Eye Revival Patches. Och jag är ganska torr under mina ögon. Jag har en fin lyster annars. Men jag har torra underögon. Jag tror att det är nu när det börjar bli lite väderomslag. Okej. Okay. Vi har en liten flupp. Det blir kul att städa upp sen. Nu ska vi se här. Helvete vad den är serumig. Det rinner över av serum. Spateluring. Okej. Okay. Är ni team tjock del in eller team smal del in? Personligen så gillar jag kommatecknet. Med andra ord, tjockare längst in och tunnare längst ut, helt enkelt för att jag vill ha fukten på min inre del av ansiktet snarare än på den yttre. Det är liksom här jag är torr. Zing zing. För det första kan jag säga att de doftar ganska mycket. De är väldigt mycket serum. De här kommer glida, de här kommer ha så roligt med att glida ner. Långt ner, ni ser den här har redan glidit ner en bit för att det är så mycket serum i dem. Och det är ju bra, fast det är jobbigt när de inte sitter på plats tycker jag. Väldigt slimigt så, men väldigt mycket doft. Så är det någon gång där jag kan känna att jag är lite kinkig mot doft, jag är egentligen inte allergisk, inte känslig, ingenting så, då är det ingen fara. Men det är just runt ögonen, för jag har hela mitt liv, ni ser att jag fortfarande har rodnad den här fast jag inte har något aktivt, haft eksem runt mina ögon, speciellt när vintern och hösten kommer. Det är lite tidigt än, men hur som helst, så därför är jag lite känsligare runt ögonen. För när jag var mindre så har jag haft väldigt mycket så kortisoner och sånt runt ögonen innan jag visste bättre. När jag bara, du vet, lyssnat på mamma och bara, här, ta den här krämen, du vet så. Så jag älskar inte parfym runt ögonen. De är väldigt glansiga, ser ni? Jag kan inte beskriva med ord hur taggad jag är på den här Huda Beauty-grejen alltså. Jag ska bara plocka ur de här och jag har fått tre stycken färger, det kan vi prata om sen. Och sen då har jag fått deras Easy Blur Primer, en borste som ser ut så här, det är en flat base brush, och sen då ett Easy Bake Powder, men det har jag redan ett öppet, så den har jag framme. Och fick den i en så fin liten låda. Okej, okay, distracted match, men den tog plats på bordet, så det är ett guts to go. Jane Airedale har släppt Pure Brow Brow Powder. Jag har fått den här i medium brown. Jag älskar ett litet brynpuder, du vet, som bara är så här, en liten liten. Jag älskar brynpuder, går i perioder hur jag applicerar mina brynprodukter och så. Alltså vad jag använder och så vidare, men jag gillar verkligen ett bra brynpuder. Och jag såg så många fina recensioner av den här, och därför bestämde mig för att testa den. Gud, den är så krämig. Jag ser liksom hur det blir lite krämda. Nu skulle jag titta den här, jag bara, Tomman, det kommer inte göra någon nytta. Okej,
Väldigt bra färg med medium brown på mig. Den här ser precis ut som min färg. Jättefin att skugga i med. Jag vill bara, alltså jag vet inte. Det där kan vara en sån där sak som man ser själv bara. Men jag vill liksom fylla i de här små hålen. Så jag vet inte om ni kan se det, eller det är klart att ni kan när jag gör så här. Men ser ni att det blir som en liten indent? Det är med andra ord ett väldigt, väldigt krämigt puder. Det där kommer jag testa mer. Ja, jag återkommer med mer tankar, men spontant en perfekt färg på mig alltså. Okej, jag har magiskt fått på mig ögonskuggsbas, för vi ska hårdtesta de här. Smashbox har släppt 4 stycken nya paletter, de heter Always On Moodboard. Och de här är precis en sån palett som jag älskar. Att ha när jag ska någonstans. Och jättemånga av er vet så. Åka till sin flick eller pojkvän. Sminka sig i skolan, sminka sig efter gymmet. Jag vet inte vad ni gör med era liv, men ni är många som har liksom så sminket i en necessär. Och de här är bara så bra. Här är den gröna. Den heter Earthy Vibes. Herregud. Den neutrala som heter Cozy Vibes. Den varma som inte är jättevarm, men den heter Fiery Vibes. Och sen har vi då den lila som heter Bougie Vibes. Alltså jag tror tyvärr att jag måste testa den gröna. Jag vet att flest av er skulle ha sagt typ den varma eller den neutrala. Men jag måste nog tyvärr testa den gröna, den ser helt otrolig ut. Jag älskar storleken på den här, den är så lätt. Den har kartong men den har också en plasthölje på insidan så att det sitter riktigt bra. Skuggorna är små men inte enormt små. Och den har en spegel i. Jag gillar verkligen hur de har lagt upp de här, den går att böja bak. Alltså jag ballar ur på de här patchesarna från Charlotte Tilbury. De glider så mycket och jag måste säga att jag brukar inte vara kinkig mot parfym, men de här doftar så mycket parfym att det typ inte gör ont i ögonen. Men du vet, jag känner ångorna från parfymer upp i ögonen. Så jag har ärligt talat svårt att tro att jag skulle använda Charlotte Tilbury's eye patches igen. Hur fina eller bra eller resultatet är, jag vet inte heller. Jag tycker typ att jag är lite röd här också. Om det är så att det är så att jag blir lite kinkig för dem, då kommer det att synas mer rött här om en stund. Så det får vi väl se, men spontant så är det här ingen favorit för mig. På tok för mycket parfym. Okej, jag har lagt ögonskuggsbas redan. Ni vet att jag använder Gloss Gods ögonskuggsbas, That Base. Och sen så kommer jag göra en, jag kommer testa den här mörkgröna. Jag börjar med längst ner som en liten vinge typ. Alltså när det kommer till Smashbox, alltså det är väl ändå ett märke som jag har älskat jättemycket. Men på senaste åren som har de bara inte liksom hängt med på allting som har hänt. Jag börjar med att sota en liner. Jag ska visa sen vad jag ska göra. Och jag tycker att det är kul att de fortfarande typ försöker. Jag skulle jättegärna göra ett full face Smashbox. Är det något ni vill se, då kan jag använda något av de andra paletterna om det är så. Och så kan vi prata typ om så här, vad är riktigt bra från Smashbox och så. För det finns en del saker från Smashbox som är så jävla överdrivet bra, så det finns inte. Som jag definitivt tycker vi borde prata om. Vill du ha ett full face Smashbox, så gör vi det. Otroligt fin grön i alla fall. Sen bländar jag den här lite bara med en ren pensel så att den börjar mjuka upp. Jag skiter i nederdelen, den kommer jag ändå rensa upp sen med lite micellärvatten. Ja, så vi blandar då den här gröna. Jag tror inte att de har några namn. Joho! Den här heter nog, och det här är ju alltid lika svårt. Läser man liksom baksidan, du vet, i vilken ordning. Men jag tror att det här är, jag hade tolkat den här som New Growth. Men jag kanske har helt fel. Super, super fin grön i alla fall. Sen så drar jag den här som en liten, det här har varit en av mina go-to looks på senaste. Som ett litet, ja men så att det blir ett litet V här ute. Ibland bländar jag ihop dem så att det blir täckt här inne eller vad man ska säga. Och ibland låter det vara ett glapp. Men jag liksom bara gör en liten, ja ni kommer snart att märka. Och den här sidan blir alltid mycket finare för att jag har mer häng på den här sidan. Och det är inte perfekt för den här typen av look, men I don't care. Okej, bra. Då är vi överens. Okej, vi ser lite roliga ut. That is fine. Jag gillar också att se lite rolig ut. Det är en vibe. Jag kommer inte ta den här. Jo, det tänker jag. Jag tänker blanda de här skrikgröna som då jag tror heter Fine Point och Instant Toffee då. Jag blandar de här två på en lite fluffigare pensel. Och sen blandar jag det här, vad ska man säga, precis över så att vi får lite, ni vet det här. Jag vill ha olivgrön färg, förstår ni? Men ändå kanske lite mer. Och framförallt då på utsidorna så att det bländar ut. Oh, vad de var pigmenterade måste jag säga.
Och sen tror jag jag lägger lite, inte hela vägen riktigt, utan inne här i inner corner, precis den här kombinationen som jag nu rör då. Tjup. Åh herregud vad pigmenterad. Wow. Jag vill också säga att det känns inte som att jag fick någon så här reaktion på challet till. Jag var nog bara lite röd där uppe efter dagens liksom här är luring. Okej, det här är en sån här typ av look tycker jag som inte liksom ser bra ut förrän vi är klara. Så jag får liksom, jag får fortsätta vidare. Här kan jag välja då om jag vill köra lite mer neutralt, så att det blir lite kopprigt typ, så att den inte blir så skrikig. Men ni känner mig, så jag börjar med den här. Och jag har ingen aning om vad den heter, jag kan ändå inte läsa på baksidan. Tänk om jag bara säger fel till er, blir ni tokiga. Lite svår att plocka upp på penseln. Jag ska testa. Jag vill ju ha en som inte, alltså en look som inte är så täcke. Det här tror jag är en, ja det här är en fingerskugga. Ja, kolla vilken skillnad. Det blev bara på att jag körde den. Okej, då får jag lägga den där jag mest vill ha den. Nu har jag ju naglar igen. Efter typ ett halvårs uppehåll. Så därför så. Oj vad den här var pigmenterad istället. That's fine. No time to panic. No time to panic like the present, hörni. Oj, oj, oj. Är det den bästa looken jag gjort någonsin? Absolut inte. Älskar jag den ändå? Absolut. Jag älskar skuggorna, så jag är riktigt imponerad. Som sagt, jag tycker jättemycket om jättemycket från Smashbox. Men om jag ska vara helt ärlig så har ögonskuggor aldrig någonsin varit någonting riktigt strongt hos Smashbox. De har varit ganska tråkiga och mesiga. Och om man tittar tillbaka på min kanal, vet så, 7 år, så vet ni att jag brukade älska deras neutrala skuggor. Men jag vill också säga det att utbudet var betydligt mindre och konkurrensen betydligt lättare. Så jättefin palett. Den här kommer jag definitivt använda igen. Och jag ser verkligen fram emot att testa de andra tre färgerna. Vill ni se ett full face med Smashbox, så hojta. För då gör jag det. Jag ska rätta till lite grann här under precis när jag är färdig med en liten tops. Men vi ska hoppa till det här. Det här är Charlotte Tilbury's nya Exaggerate. Exaggerator eye, oh gud. Måste alltid ha så svåra namn, ah skitsamma. Det här är deras nya mascara, ooh, it's so luxurious. Okej, Charlotte Tilbury. Det här är glas, eller? Ja, det här, den är så tung. Den är ASMR. Nej men vet, den är så lyxig. Så snygg, lite såhär vintage looking typ. Hur ser Wonder ut? Inte en favorit hos mig. Jag gillar böjda ones, men de här är väldigt täta. Naturliga hårstrån, inga silikongrejer. Kan funka, men vi får helt enkelt se. Jag har sett så många såna här, ni vet, före efterbilder på den här. Ja, ni kan, ja, jag vet inte hur jag ska visa nu när jag har mörkt, men mina fransar har blivit ganska långa, men de står också väldigt, väldigt rakt. Så vi får väl helt enkelt se vad vi kan göra. Det här är ju då, oj. Den plockade faktiskt upp fransarna bra. Vad var det jag skulle säga? Jo, ni vet att jag gillar ju verkligen en 38-gradig mascara. Alltså ni vet, en så kallad tubing mascara. Och det här är en helt vanlig mascara, så ingen sån. Jag tror att det väldigt fort kommer bli spindelfransar utav den här. Det är ju en vibe i sig alltså. Men jag måste ändå säga, det här är alltså ett lager. Fin volym, de har bytt dem fint. Och är ganska långa. Vad var claimsen? Jag har redan slängt iväg kartongen eller? Ja. Nej, du får ni inte veta några claims. Alltså jag ville veta om det, 10 ml, är inte det jävligt mycket för en mascara eller? Okej, den här hatar jag i alla fall inte. För övrigt vill jag säga att mascaran i alla fall inte luktar någonting. Känns inte som att det är, du vet, någon parfym och sånt i. Men som sagt, är det någonting som jag är kinkig för, så är det faktiskt ögonprodukter. De där eyepatchesarna, men den här däremot, jättefin mascara. Nu lägger jag, nu har nog den här första laget torkat. Ja, det kommer definitivt att bli spindelben av det här om du lägger mer än 2 lager. Alltså, ja, det kommer att bli. Fan, jag känner mig cool i det här. Jag har också ett par nya öringar på mig idag förresten. Ser ni inte vad fina de är? Jag ser så cool ut i dem. Okej, de här är från Sparv. Som är ett svenskt smyckesmärke som jag har jättemycket smycken för. Alltså jag vet inte hur många gånger jag har handlat därifrån. Jag har också fått en del från dem och så. Men de här, kolla va. Åh, de hänger och dinglar. Det var allt. Slut på meddelande. Nya Easy Blur Natural Airbrush Foundation från Huda Beauty är ju talk of the town. Och förhoppningsvis så är de inte, är ni inte färdigtjatade om den här när den här videon kommer ut. Jag har fått 3 stycken färger, men de har också släppt en Easy Blur Primer. Och det här ska vara en silikonfri blurrande primer. Och jag vill verkligen säga det, att det här är inte,
Alltså om jag hade gjort det själv så hade jag nog inte köpt primer. Men nu har jag ju fått den här av Huda Beauty, för jag står på deras PR-lista. Det här är deras Silicone Free Smoothing Primer och ska alltså jämna ut huden och stå. Jag tänker att jag tar det på ena sidan, jag tar det på den här sidan. Jag vet inte varför, men jag tar det. Oh, den är lite rosa. Och det här ska helt enkelt vara en primer som jämnar ut och får huden att se ut som ett filter helt enkelt. Om du har fina linjer, torrfläckar, såg att det var flera som hade använt den på för att liksom jämna ut dem. Samt såklart stora porer eller annan texturerad hud. Och jag kommer använda det då ungefär på den här sidan. It's not that deep, men vi kan ju se om vi tycker att vi ser någon skillnad. Och jag vill verkligen säga att den här, jag har inte direkt någon textur i min hud. Alltså alla har ju textur i huden, men jag har ingen jättestor textur, så jag har svårt att tro att den här kommer göra en jätteskillnad. Det jag kan säga är att den är väldigt väldigt tunn och den är väldigt väldigt lätt på huden. Många såna här pore filling primers, tänk typ Benefit Professional och den typen av primer, brukar ofta vara väldigt typ så tjocka och lite svåra att jobba ut. Det här är typ lite mer vattnig och väldigt lätt på huden. Den har inte direkt mattat ner, inte alls skulle jag säga. Det är också väldigt vanligt vid blurrande primer. Men vi ska helt enkelt se om jag tycker att det är någon skillnad på de två sidorna. Och jag fick som sagt tre stycken färger. Jag har fått cashew 140, vanilla 120, crème brûlée 150. Och jag tror att jag kommer vara i alla fall crème brûlée 150. För att som sagt, jag har varit väldigt mycket i solen. Med det sagt så tog jag med flit en ganska hög tröja. Så att det förhoppningsvis inte spelar någon roll om den matchar mig eller inte. Alltså förpackningen, ganska standard men jävligt nice. Huda Beauty har ju också gjort en rebrand nu, eller ska göra en rebrand eller vad man ska säga. Ska vi se här. Jag tror det är ut ungefär så här mycket bara först. Och ja, jag har också fått deras base brush, makeup brush. Kan ni tänka att jag, oh, det här är vad jag pratar om när jag säger att jag gillar en kompakt men mjuk kabuki. Det här har vi pratat om så mycket. Att den, ja, vi ska se hur den är på ansiktet. Att de flesta är antingen alldeles för hårda eller alldeles för mjuka. Den här tror jag på. Men hur som helst, tänk att lilla jag är på Huda Beautys PR-lista. It's pretty crazy. Okej, nu ska vi se. Det här är alltså den mörkare jag fick utav dem. Okej, det här är vad jag menar med foundation borste, hörni. Ser ni vad lätt den här jobbar? Jag vill säga det precis som väldigt mycket annat, det har varit mycket snack om parfymen i den här videon. Som väldigt mycket annat ifrån Huda Beauty, så är den här parfymen väldigt parfymerad. Jag är lite chockad över det, för att det har varit en så himla snackis liksom. Det står att det här ska vara en weightless, färgen är för övrigt riktigt bra på mig. Riktigt bra. Weightless, comfortable och buildable. Och jag tyckte att jag tog ganska mycket, nu var den helt ren, aldrig använt pensel innan. Och då suger penseln upp en hel del produkt. Men jag tar kanske hälften av ett sånt där streck som jag hade på kinden. Och lägger här i pannan också. Otrolig pensel. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det om jag ska vara helt ärlig. Jag har pratat om det så många gånger, men samtidigt så är det så svårt att förklara. Men det måste vara kompakt nog utan att bli för hårt, för då blir det bara sträckigt och fult. Men det får inte vara för mjukt, för då blandar den inte ut foundationen tillräckligt eller jobbar in i huden. Min spontana tanke är att jag vill älska den. Och från det här avståndet, alltså tänk att jag kanske är en, ja men jag är en armlängd liksom till kameran. Så ser det jättebra ut, jag har min spegel och så, men den ligger lite grann i fina linjer direkt, och det betyder att den kommer ju lägga sig mer i fina linjer senare. Med det sagt, helt otrolig lyster. Verkligen en naturlig finish, för ni ser ungefär vilken lyster jag har i min hud. Och sen tittar ni på hur den här ser ut. Jag skulle säga att den har ungefär samma. Riktigt vass täckning. Kom ihåg att jag gillar ganska mycket smink. Så för mig kanske det här, eller för dig kanske jag tog alldeles för mycket produkt, och då kommer den ju bli lättare täckning. Men den är verkligen jättefin. Och som sagt, tänk att det är typ lite mer min naturliga. Det här var riktigt bra färg också. Undertonen är fantastisk. Det här var ju som sagt 150G. Jag vet inte riktigt vad G betyder. Jag kan säga att jag älskar penseln. Alltså på
en nivå. Det är få foundation borstar som jag verkligen genuint älskar. En av mina absoluta favoriter, eller två egentligen, för de är väldigt lika. Det är bara om man gillar en snedskuren eller rak eller liksom rundad eller vad man ska säga. Och det är 106 och 109 från Flair. Det är ju en given favorit. Smashbox har en som är helt sjuk som jag inte kommer ihåg vad den heter. Smashbox ju. Som jag inte kommer ihåg vad den heter för nummer. Men det kan jag ta reda på till Smashbox-videon om ni vill. Eller ta reda på. Jag kan leta reda på den, men jag har så många penslar så jag orkar inte gräva efter den nu. Om du inte gillar smink och ser sminkad ut, det här är, så är inte den här foundationen för dig. Det här är inte en no makeup makeup kind of foundation. Den säger inte heller att den ska vara det, utan den är verkligen, du vet, så. Den står också att den har niacinamid i sig, 1,5% vad det nu är betyder. Det är det ju ingen som vet förutom en kemist såklart. Men jag älskar den här penseln, alltså heter den bara, den heter Face Base Brush. Jag antar ju bara att den här går att köpa tillsammans med foundation. Den här är helt sjuk, den här kommer jag använda jättemycket mer. Älskar den på ansiktet. Jag tycker verkligen om looken på den här foundationen. Men om man börjar titta närmare, ni vet, typ så runt näsa och du vet så, så ser den ganska tung ut. Jag vill också säga att jag tog ganska mycket. Jag får definitivt testa en gång och se om man kan få, du vet, den här no makeup, very natural kind of feeling liksom. Jag måste säga att jag tycker ändå, för min personliga preferens, fucking love it. För allas preferenser, det här som är så inne nu som sagt, no makeup, makeup it. Oh, alla kommer inte älska den, men jag älskar den. Jag kommer också sätta ansiktet med Huda Beautys puder om några sekunder, för att jag har inget nytt puder och jag vill också se hur den känns med den här foundationen. Men jag ska ha en concealer emellan och jag hade tänkt att ta en Huda Beauty, men jag beställde den här och den kom idag typ nu 10 minuter när jag började spela. Det här är MAC Cosmetics, deras nya Studio Radiance 24 Hours Luminous Lift Concealer. Jag chansade på en färg, dra åt helvete. Jag brukade vara så bra på MAC's foundation färg när jag fortfarande jobbade mer som en aktiv makeupartist. Men jag bara chansade, så jag bara hoppas att den här, ja kanske. Jag valde i alla fall NC115.5. Oh, kolla vilken konstig liten äcklig applikator. Varför fick jag sån icka av den? Ja, det här ska i alla fall vara lyster, återfuktande. Färgen är ju perfekt. Perfekt. Jag borde ju för fan jobba med det här, hörni. Jag lägger lite här också bara för att ge lite dimension. Jag behöver ingen mer täckning, men jag vill bara ha lite mer jashy jashy. Nu, hörni, skulle man ha haft. Nu skulle man ha haft en svamp då. Vilken jävla tur. Det här är Singe Beauty, alltså Angelica Nyqvist sminkmärke. Och det här är deras makeup sponge. Den här kommer ju för fan, kommer jag på med blushesarna idag. Den här har vi släppt samtidigt. Och den är gul, den är så jävla gul. Och nu ska jag göra någonting som hälften av er kommer bara, men Margareta snälla. Här har jag min vattenkopp. Det här är min Stanley Cup. Och här i har jag vatten. Lite bada i mitt lilla isvatten. Jag ska ju då inte dricka den här sen. Alltså inte för att vara sån, men jag är fan trashig nog att jag skulle kunna göra det, jag vill bara säga det. Men du ska få upp den här från mig, det var ingen som tänkte på. Jag ska se, åh vad kallt isvatten här i ju. Alltså som sagt, jag är trashig nog att jag skulle dricka ur det här. Tycker ni att det är äckligt? Ja, det kommer ni kanske tycka. Men det är ju ett problem. Jag ska bara klämma ur den här lite i min papperskorg. Och gud, varför visar det min äckliga papperskorg? Okej, okay. Nu är då inte det här perfekt sköld, för jag bara dunkade den en gång. Hårdare än vad jag trodde att Angelica gillade. Men hon har ju också, alltså, jag har känt Angelica i närmare 10 år. Vi har absolut glidit ifrån varandra tyvärr lite grann sen hon flyttade till USA. Men det blir så tycker jag med tidsskillnader och båda jobbar jävligt mycket och sådär. Men hur som helst, den här lilla svampen är hårdare än vad jag brukar gilla. Jag måste också säga att jag kommer inte att gilla den gula färgen, för den här kommer se så fucking äcklig ut efter några användningar, hur mycket jag än tvättar den. Och jag tvättar min svamp efter varje användning. Med det sagt, så är ju hela Singe Beauty gult liksom. Och jag tycker att det är en helt fantastisk färg och det passar henne så bra. Men vad är det vi testar då förutom den här lilla svampen? Jo, vi testar ju concealer. Den här är fan riktigt fin. Alltså MAC kan ju bas alltså. Men deras concealers går inte alltid hem till mig. Hem till mig. Nej, de kan inte gå, Margareta, de är concealers. Den här Studio Radiance är jättefin.
Alltså jättefin. Känns typ inte under ögonen. Den ser lystrig ut men inte liksom bam glitter, utan det är bara lite, den har en lyster i sig. Den är jättefin. Hög täckning. Den här tror jag att jag kommer att tycka om mycket mycket mer än deras andra concealer. Och jag har ju då också Cinch Beauty puffen. Och jag vill säga här direkt då att jag har en preferens, ah helvete, när det kommer till puffar, och det är LO Cosmetics. Det här är ju liksom the boo, the OG. Och jag är ju jätteglad att hon har släppt en triangelpuff. Alltså det är ju jättenice. Fan, den här var svår att komma in i då. Helvete. Åh nej, I'm sorry my friend. Det här är en sån här, nej nej. Jag gillar, okej, kolla skillnaden nu. Nu får du komma ihåg att den här är använd. Det här är en av de äldsta puffarna jag har. Den här är säkert 8 år gammal. Jag tvättar den regelbundet såklart. Och därför är den såklart mjuk. Men kolla skillnaden i mjukhet. Ser ni? Att den här liksom går ihop som en kudde. Och den här går som ett, ser ni? Att den böjer sig liksom, ser ni? Den här går, trycks liksom ihop. Den här, och jag gillar inte det. Alltså faktiskt. I'm sorry boo. Den här är inte för mig. Men jag ska ändå testa den med puder såklart. Men det är liksom så här, en del saker har man bara preferens på. Och jag har aldrig testat en puderpuff som jag gillar lika mycket som LH. Jag har testat hundratals. Ja, kanske. Okej, inte lika, jag gillar inte lika mycket, det kan jag säga direkt. Jag behöver inte testa den flera gånger. Det kommer jag göra. Jag gillar inte lika mycket som jag gillar LHs, men fan, kolla under ögat hörni. Vilken jävla concealer. Men den applicerar ju produkt förbannat jävla bra ändå. Alltså jag förväntar mig ju ingenting mer av Angelica, men ändå, preferens är preferens liksom. Men den här, ser ni vad jämnt det blir? Den här applicerar jättefint. Okej, jag tar tillbaka, eller jag tar inte tillbaka mina preferenser, men jag tar fan tillbaka att jag bara nej, den här kommer jag inte gilla. Håll käften Margareta, du är så jävla irriterande. Den här är skitbra. Fan, tänk om den hade varit lite större. Den här tror jag också är svinfin till krämprodukter. Någonting säger med det. Okej. Okay. She did the thing. I love you boo. Let's continue. Jag har inget. Visst har jag ingen mist alls. Jag älskar. När jag har pudrat. Speciellt nu när jag har pudrat på lite mer ställen. Så känner jag att jag måste ha en mist. Och min favorit mist som inte är ett setting spray. Eller en del använder det som setting spray. Men Fix Plus är en för mig. En typ. Alltså det får sminket då se snyggare ut men inte hålla längre. Förstår ni? Och jag vill bara pudra. Eller lite mitten av ansiktet. Vet du vad? Medan jag torkar så kan vi ta parfymen. Jag har. Okej, jag har redan testat dem, men jag vill ändå prata om dem för det är nya parfymsläpp som jag är skittaggad på. Alyssa Ashley är ett av mina favoritparfymmärken, speciellt när vi kommer till parfymer som är väldigt billiga. Alltså de började släppa de här myskdoften eller vad man ska säga för ett tag sedan. Och sen nu har de byggt vidare på sin Ambre-serie. Den här heter Ambre Rouge och den här heter Ambre Marin. Och jag vill beskriva båda. Jag har inga toppnoter eller noter överhuvudtaget i huvudet nu, jag kommer inte ihåg för skit. Men jag klipper in här, jag klipper in Ambre Rouge här och sen Ambre Marine här, så att ni kan se noterna på. Det här är två väldigt unika dofter ifrån Alyssa Ashley. Jag har alla deras parfymer sedan tidigare. Jag har jobbat med dem nu, det är väldigt väldigt länge sedan, men jag har jobbat med dem, jag har köpt massor av parfymerna, jag tycker att det är ett så trevligt parfymmärke, speciellt för prislappen. Och deras, deras bruna ambredoft är ju helt ljuvlig. De här är så unika. Marinen är fräsch. Nej men den är så fräsch, den doftar typ, du vet det här vi har pratat om, du vet att jag får viben hela tiden av sköljmedel eller så, tvättmedel, du vet det luktar rent, men här har du lite rikare, lite mer så kvällsvariant utav en sån doft. Och Ambre Rougen är jag rädd för att den kommer bli mer typ så, lite tantig på mig, men jag samtidigt inte. För att den har ett otroligt varmt hjärta som gör att det slår ut typ det här rosiga eller annan tantig blomma i mitt huvud. Men jag vill bara verkligen slå ett slag för att Alyssa Ashleys parfymer är helt otroliga. Och det är så kul när de släpper nya dofter. Och får ni möjlighet att
dofta på dessa, så tycker jag att ni ska göra det. Som sagt, den bruna, nu kommer jag inte ihåg vad den heter, varför det är, hallå, lilla vännen. Vänta, jag ska hämta den. Okej, den jag menade är den här då, Amber Musk. Och jag köpte faktiskt en ny, det är inte alls länge sedan, det var precis innan sommaren. Det här är en sån här, ni vet, som jag älskar, du vet. Det är varmt, det är vanilj, det är amber, det är mysk. Alltså den här är helt otrolig. Och generellt så är ju Alice och Ashleys dofter supertrevliga för prislappen, tycker jag. Okej, okay, let's continue. Men Sinch Beauty har alltså släppt rouge. Så jag tänker börja på rouge innan bronset, för jag vill verkligen se hur de här ser ut. De här heter alltså Silk Blush och det finns 4 stycken färger. Jag ska visa er alla 4. Okej, okay, så först ut så har vi Risky Raisin. Är det något den där tjejen kan där borta så är det Glowy Blushes. Så jag är så glad att det är där här hon har börjat. Det här är A Persistent Persimmon. Jag vet inte hur man uttalar det. Tack snälla. Timid Tomato. Och sen har vi Riveting Rhubarb. Och jag tror att jag ska testa 2. Jag tror att jag kör som en liten ombre. Jag tror att jag tar de här 2. Det här är alltså den mörkaste som heter Risky Raisins och den ljusaste som heter Riveting Rhubarb. Och som sagt, den där kvinnan, hon kan glowy blushes. Nu kommer ni ihåg då att jag inte har någon bronzer ingenting än. Jag börjar med den mörkare då, Raisin. Oh, oj, oj, oj. Pigmented match. Okej. Okay. Oj, vad pigmenterade. Jag skulle ju så... Men snälla. Oj, vad pigmenterade. Okej, okay, det här är inte... Jag trodde verkligen inte att de skulle vara så pigmenterade. För att holy mother... Facker var pigmenterade. Gumman, fucked up alltså. Det här är en jättebra recension, tycker jag. Okej, okay, jag tar foundation borsten som förhoppningsvis har lite produkt kvar i sig. Jag vill bara säga det att tyvärr så tror inte jag att det här, alltså jag ska såklart testa igen. Det går inte att göra så mycket åt det här nu, men det här blir bättre i alla fall. Här är det viktigt att trycka då, för att annars kommer det bara bli en sörja utav puder och krämen tillsammans. Men titta, nu så! Är ni lika bleka som mig, hörni? Titta, nu börjar det bli jättefint. Okej, okay, nu är jag mer positiv. Om ni är lika bleka som mig, var så fucking mycket lättare på handen än vad jag var. Jag vet inte vad det där var. Och jag älskar också att det var så här. Det här kommer bli bra, och det kommer bli bra. Kolla nu bara, kolla vilken otrolig lyster i blushen. Jag visste ju, som sagt, om ni har någonsin tittat på hennes video, det är all about the glowy blush. Och hon har varit så länge, alltså verkligen. Och det är ju en helt otrolig sheen. Alltså otrolig sheen i. Det är inget typ av, vad jag kan se, glitterkorn eller typ så här. Nej, ingenting, utan det är bara den här sjuka lysten. Blir nära nu om jag tar den här igen och bara... Det känns som att jag bländade bort den lite för mycket. Eller så har jag nu vant mig. Ska vi swatcha de andra 2 på handen bara? Oj, vilken fin. Den där skulle jag använda. Fast det är lite varmt för ögonen kanske. Och det var så jag kände. Men oho! Där har vi verkligen en så här tangerine orange liksom. Bara ta lite här på benet och se hur de bländar ut. Ja, de är väldigt pigmenterade gummor. Okej, jag ser jättemycket fram emot att leka med dem lite igen. Är ni lite rädda för pigmenterade blush? Woo! Be careful. Men ärligt talat, jag tror verkligen att ni kommer tycka om den. Alltså som sagt, det talar ju för sig själv. Okej, att det tog några sekunder att get there. Men kolla vilken sjukt fin lyster. Och jag vill säga att trots att jag höll på sådär mycket, så är både foundationen orubbad och blushen är jättefin. Jag tycker verkligen om den. Jättefin. Oh, very pigmented, for sure. Jag har ju då 3 stycken utav de här Buttermelt Bronzer ifrån NYX som också alla snackat om. Men någonting som jag ser, därför jag har skjutit upp och testat dem tror jag, det är att de har så fucking fula undertoner. I'm sorry, NYX, alltså. Det här är Do Butter. Alltså Do Better, fast Do Butter. Och den här ljusaste då, ska se. Jag har inte öppnat just de här, jag har bara sett på bild att undertonerna ser fruktansvärda ut. Men snälla, öppna det då, se som öppnar det. Aha, den här undertonen såg ju ganska chill ut. Den här heter Deserve Butter. Den där tror jag på. Och sen den mellanfärgen då heter, oh. Den här undertonen liksom, I'm sorry girl, but butter off.
Nej, nej, är det någon som kommer funka för mig så tror jag det kommer vara den här. Jag tar den här som jag bara, jag hade liksom ingen pigment på det, utan jag bara bländade ut. Varför har alla helt plötsligt släppt jättepigmenterade grejer, ser ni? Och jag kom på att jag hade ju en pensel till de här, eller? Den här förstår inte jag riktigt, kan någon förklara för mig? Vad ska jag göra med den här nu? De här luktar choklad. Too Faced match. Okej, okay. Oj. Okej, nu vill jag testa den här penseln. Nu har jag redan öppnat den. Den här penseln kom då med de här. Åh, jävlar! Pigment dra pipsvängen. Oj, vilken trevlig borste. Brrr! Varför är allt så pigmenterat idag? Ser ni inte hur blek jag är? Vad håller ni på med? Jag kan inte använda saker som är så här pigmenterade. Okej, lite för pigmenterad för Maggisens smak. Undertonen på den här var fin. Ärligt talat så har jag svårt att undertonen på de här andra. Jag vet inte hur många färger de har släppt, men att de... Ah, det är inte jättebra. Väldigt många människor kommer att se väldigt smutsiga ut, vill jag bara säga. Jag gillade penseln skitmycket. Tänk om den här har haft ett långt skaft, för jag hatar också korta penslar. Det är någonting med kontrollen liksom. Är jag taggad på Fenty Beauty eller? Ja jävlar! Det här är I Wouldn't i 07. Alltså, de här läpppennarna har gått så jävla viralt. Jag är skeptisk, Fenty Beauty är jävligt duktiga på läppprodukter. Men jag är ändå skeptisk, det måste jag säga. Det här är också en väldigt, väldigt mörkbrun läpppenna på mig. Men, det ska nog gå hem hörni. Jag behöver bara en liten puderpuffer. Stöd. Ska vi se. Åh gud, hoppas att jag har ett ljust läppstift, annars kommer jag se ut som... Nej men herregud. Jag kan inte ha en sån här mörk läpppenna. Det här är inte en vibe för mig. Nu har jag börjat, nu ska jag follow through. Nej men herre. Varför den här färgen? Det ser ut som att jag har svart kajal runt munnen. Jag kan inte gå ut med den här sen. Jag ska ta, jag ska ta en liten pensel. Vet ni vad, det enda som skulle kunna rädda det här för mig, för att just nu, ja, alltså det är väl en vibe, det är inte så jag menar, men det enda som jag känner att jag skulle trivas i nog är ett så riktigt mörklila, men då skulle jag inte använda ett glans. Den här pennan är en fucking dröm på en mörkare hudton, alltså den här på typ Matilda, ni vet min manager till exempel, hon skulle vara så fucking snygg i den här. Kolla. Det har inte gått någon tid och den är helt transferproof. Det är riktigt, riktigt vast. Ska vi börja med Fenty Glow eller? Den kommer ju vara alldeles för ljus. Åh herregud. Alltså på mig. Oj, vilken trevlig formula. Men gud, jag ser ut som en... Jag ser ut som att jag bara använt en svart kajal under ett ljust läppstift. Jag tar min lilla sunkhandduk här under. Men jag använder bara för att ta bort swatches från händerna och så. Blottar av det värsta. Och så vill jag se hur jag känner med den röda. Den här heter ju alltså The MVP. Åh, vilken fin röd! Jag är ledsen men jag kan inte rädda. Jag är ledsen men jag kan inte... Jag kan inte testa läppstiften på ett seriöst sätt. Jag måste ta bort den här. Okej. Det här blev lite mer vad jag tänkte. Det här är en av mina favoriter från Huda Beauty faktiskt. Det här är Huda Beautys bombshell pinky brown i den här. Och det är lite mer what I had in mind for the look. Och jag vill bara säga det att jag måste säga att Huda Beautys och Fenty Beautys läpppennor kändes verkligen similar på läpparna. Men jag ska testa den röda. Och om jag gillar formulan på den så beställer jag några neutrala också. När de finns i lager. Men det här är alltså den vi har på. Och så tänker jag att jag kör... Ska jag köra glazed donut eller? Jag ska bara se. Oh. Jag kanske blandar glazed donut då. Kolla vad fin. Eller ska jag bara ha den så här? Nej vet du vad, jag vill ha lite Fenty Glow också, den som heter Pomonis. Okej, de här tror jag med sannolikhet att jag kommer att älska. Väldigt krämiga men ändå ganska högpigmenterade. Betydligt mer pigment i dem än typ så traditionella... Jag vet, färgade läppbalsam eller så som är så himla trevliga. Snacka om fram och tillbaka i den här videon. Men generellt så är det ett stort gäng utav hit eller miss. Bäst i hela videon måste jag ändå säga är
Smashbox ögonskuggspalett eller Studio Radiance concealer. Den är helt otroligt fin. Jag gillar verkligen Huda Beautys foundation. Jag tror att den här kommer att användas varmt. Jag är imponerad av Sinch Beauty blushen, ni ser ju hur otroligt fin. Och jag tror ju verkligen att bara jag får lite knicks om att den var så jävla pigmenterad, så kommer jag älska dem. Läppen är fin. Jag tycker ni ska skippa patchesarna, ärligt talat, alltså. Too much perfume around the eyes. Kör heller på mascaran i så fall. Jävligt lyxig förpackning. Kul med parfymerna. Jag insåg förut att jag inte sa någonting om den blurrande primern. Men helt ärligt, det var ingen skillnad. Alltså jag ser ingen skillnad på min hud. Men den är nog inte targetad för mig. Utan om du har mer, vad heter det, textur och så än vad jag har, så kan du kika in den. Men jag måste också säga att den här penseln, otrolig, den här kommer jag använda så mycket. Riktigt jävla bra och rolig. Testa nytt smink om jag får säga så själv. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen om du ännu inte har prenumererat. Jag gör skönhetscontent året runt, men så här år köpte jag ju väldigt mycket adventskalendrar, och det vill ni såklart inte missa. Tack för att ni tittar idag. Glöm inte bort att prenumerera som sagt, och så syns vi igen i min nästa video.